spelat någon roll här i riksdagen för att de har stoppat regeringen. Nu ser jag att nu kommer det flera ministrar i bild här. Får vi då ställa en fråga till utrikesministern? Vi hade tänkt att intervjua varandra. Utrikesminister Carl Bildt. Vi tänkte intervjua varandra nu. Ja. Får jag nu fråga? Varsågoda. Hur såg det nu på öppnandet här? Jag tycker det var väldigt fint i kyrkan och jag hoppas att det kommer att bli en bra regeringsförklaring. Vi ser med stor förväntan fram emot de ukaser som kommer att meddelas från statsministern. Och hur tror ministern att detta kommer att återspeglas i kvällspressen? Ja, förmodligen så är det så att en och annan intervju kommer att bli sevärd. Till exempel den som just nu inträffar. I övrigt så tror jag att det mest är... Alltså det är så. Ja. Och det har blivit sämre med åren. Allt schaskigare skulle jag säga. Allt schaskigare. Det är inte många som finner mödan värt att titta på längre. Och det här stryker vi givetvis åter till redaktionen. Stort tack där till reportern utrikesminister Carl Bildt som alltså i direktsändning här på Expressen.se intervjuade KD-ledaren Göran Hägglund.